Okej, nu börjar vår nya spännande serie om Jona. Det är alltså 4 söndagar framöver. En del kanske bara med idag och en del kanske med alla 4. Det fina är att det här är inget nytt och påhittat, utan det är gammal beprövad kunskap. Mer än 2500 år. Så vi kan slå upp våra biblar. Om man tar Bibeln så här. Jag tror att de flesta av er kan hitta en bibel. Och kanske behöver vi skicka bak lite biblar till The Baseline längst där bak. Vi ska se om vi kan skicka bak några biblar dit. När man ska hitta den här bibeln så kan man ju antingen ha expertkoll på alla böcker som man slår upp det rätt direkt. Eller annars kan man titta på sida ungefär 769. Det är alltså Jona bok. Och ungefär på sida 769 tror jag att det börjar de här biblarna. Har det rätt? En sida fram kanske. 769. Först kan vi säga så här. Det här är ingen nyskriven påhittad historia. Nu för tiden kommer ut hundratals böcker varje dag. Bara i Europa. Och ser man till hela världen så kommer det ut många tusen böcker i bokform eller kanske framförallt i digital form varje dag. Människor skriver noveller och bloggar och allt möjligt. Det publiceras och man räknar in allting, säkert miljontals texter varje dag. Och ingen kan hänga med allt. Varför skriver vi människor historier? Troligen är det för att vi vill uttrycka oss och sätta ord på sånt som är viktigt för oss och som är viktigt för andra. Är det någon som brukar läsa regelbundet på internet eller i telefonen eller i en bok här inne? Jag skulle gissa att det är de flesta. Det kan ju vara så att man har kraftfull dyslexi eller inte har lärt sig läsa och då kanske man inte brukar läsa. Men för de flesta i Sverige så är läsning någonting väldigt viktigt som gör att man slappnar av och mår bra och sådär. Och då kan man också läsa Guds ord. Kanske inte så många som läser böcker längre, utan man kanske läser mer på telefonen. Man kanske har en bibelapp. Det finns ju en ny app som en del av er har skaffat, har jag sett, som heter Gideon's Bible App. Och där finns bibeln på 1100 olika språk. Så den rekommenderas varmt. Då tittar vi på Jona bok. Jag läser högt och man får gärna läsa med i sin bibel. Jona kallas av Herren, men flyr. Herrens ord kom till Jona, Amittais son. Bege dig till Nineve, den stora staden, och håll en straffpredikan. Jag har fått ögonen på ondskan där. Och Jona gav sig iväg, men för att fly till Tarshish, bort från Herren. Han vandrade ner till Jaffo och fann där ett skepp som skulle till Tarshish. Han betalade för resan och gick ombord för att följa med till Tarshish, bort från Herren. Stormen. Herren sände en stark vind över havet. Det blåste upp en svår storm och skeppet var nära att bryta sönder. Sjömännen greps av fruktan och ropade var och en till sin gud. För att minska faran kastade de lasten över bord. Jona hade gått ner under däck och fallit i djup sömn. Kaptenen kom ner till honom och sa, hur kan du ligga och sova? Upp med dig och åkalla din gud. Kanske den guden tänker på oss så att vi inte går under. Nu sa några, vi kastar lott så att vi får reda på vem som är skuld till detta onda. De kastade lott och lotten föll på Jona. Då sa de till honom, tala om för oss vad du är ute i för ärende. Var kommer du ifrån? Vilket land är du ifrån? Vilket folk tillhör du? Jag är hebré, svarade han. Jag dyrkar Herren, himlens Gud, han som har gjort både hav och land. Männen greps av stark fruktan och ropade, vad har du gjort? När männen fick reda på att han var på flykt bort från Herren, det berättade han för dem, frågade de, vad ska vi göra med dig för att få havet att lugna sig? Ty stormen bara tilltog i styrka. Han svarade, kasta mig över bord så lugnar sig havet. Jag vet att jag är skuld till att ni har drabbats av den här fruktansvärda stormen. Männen började istället ro för att nå land igen. Men det gick inte, stormen bara tilltog i styrka. Då ropade de till Herren, Herre, låt oss inte gå under för att vi tar den här mannens liv. Döm oss inte om vi dödar en oskyldig. Du, Herre, vill ju att detta skulle ske. De tog Jona och kastade honom över bord. Och havet upphörde att rasa. Då greps männen av stark fruktan för Herren. De offrade åt honom och gav löften. En mycket spännande berättelse.
Och då ska vi kolla, den tar ju upp oerhört mycket grejer som kanske blir i en liknande situation. Om vi också skulle hamna i en liknande situation. Först kan man då kolla lite historiskt. Vi ska ju kolla 4 veckor på den här boken. När tillkom den här? Den skrevs ungefär 785 till 760 före Kristus, anser forskarna. Det är alltså för 2800 år sedan. 2800 år sedan. Och vem är huvudpersonen i den här boken? Det är han vi får möta, Jona. Och han är en hebré. Hebré är samma sak om man tänker historiskt idag som att vara en jude. En som tillhör det hebreiska, judiska folket. Israeliterna kallas de också i Gamla testamentet. Och man föds in i det folket idag genom en judisk mor och man blir omskuren på 8:e dagen. Och vart riktar sig den här boken? Jo, den går till det folket helt enkelt i Israel på den här tiden. Och för Jesus var det här en väldigt viktig skrift. Den tillhörde det som han räknade som viktigt. Okej. Okay. Då kollar vi på boken här. Man kan säga att de som står i centrum för den här boken, det är deras fiender. Man kan ta ett aktuellt exempel. Vi tänker oss Israel, vi tänker oss Palestina. Jag har sett TV-debatt, kanske ni också har gjort, i Sverige. Där sitter svenska israeler, svenska palestinier och inte vill titta på varandra. I det debatten ville palestinierna inte alls titta på israelerna. Jag vet inte om ni har sett det. Då tittar man bort, för man hatar varandra så mycket. Så politiskt har man bestämt att vi ska inte ens titta på varandra. Så kan det bli ett läge där man är fiender. Sverige har just nu inga fiender. Men för 200 år sedan, då hade vi fiender. Och då var det ryssarna. För 300 år sedan, när Karl den 12:e kom till makten, då hade vi många fiender. Han lyckades ju besegra polackerna först. Och sen skulle han ju i Narva, sen skulle han ut och slåss mot ryssarna. Till slut förlorade han i Poltava. Sen kom han hem och då skulle han göra ett snabbt seger. Då skulle han över till Norge och besegra norrmännen. Och då blev han skjuten. Så Sverige har haft jättemycket fiender genom åren. Och kan vi få fiender igen? Ja, självklart. Det räcker att något annat land blir tillräckligt arga på oss. Eller att vi blir arga på dem. Så är vi fiender, så verkar människans historia säga. Och när man har fiender, då är det ofta så här att då är det rätt att döda den personen bara för att den är en fiende. Ungefär så verkar de flesta människor tänka. Så om man har en fiende, då är det så att alla i vårt folk är snälla. Alla i det andra folket är elaka. Vi ska döda dem. Eller hur? Och är man soldat så tränas man till att det är en jätteeffektiv styrka med enda målet att skjuta så många fiender som möjligt. Men skjuter man någon i sitt eget lag, då blir man en förrädare. Så här funkar vi människor. Så därför det här med vi och dem tänkandet brukar vi prata om en församling eller en familj och så där, liksom, eller klassen. Liksom. Det är någon som inte får vara med. Det är ju väldigt mänskligt. Liksom. Det kan man se hela människans historia. Ofta brukar man bestämma att vi gillar de som är som vi och de andra som vi inte gillar, de är fienderna och de ska vi skicka ut lite personer och döda helt enkelt. Och på den här tiden så var det Assyrien som var stormakten. Israel hade en väldigt mäktig period. Vi bara kollar på det lite historiskt. Hur såg det ut? Jo, det verkar som så här att det fanns en kung som hette Jerobeam. Eller Jerobeam. Och han var Israels mäktigaste kung under lång, lång tid. Och han levde ungefär under den här perioden med Jona. Under den här tiden var också Assyrien mycket, mycket starka. Och det gick inte mer än ungefär 50-60 år så kom de assyriska arméerna in och krossade Israel. Det var ett väldigt laddat läge. Och i det här läget så kallar Gud, en person från Israel, att gå till Assyriens, deras mäktigaste stad, en av de största städerna på den här tiden med ungefär 100 000 invånare, 120 000 invånare och säga att om ni inte ändrar era liv, om ni inte slutar med er ondska, då kommer Gud att krossa er stad. Och han bestämmer sig att nej, men jag struntar i det här, det känns inte riktigt roligt. Så sticker han istället till Tarsis. Så det är storyn. Och sen får vi följa den i flera veckor här. Det blir väldigt spännande att se hur det utvecklar sig. Man kan också säga att han kanske inte ens gillade poängen med uppdraget. Det kan man ju säga först. För att om ni eller jag har någon vi verkligen inte tycker om. Hur vill vi då att det ska gå för den vi verkligen hatar? Och vi vill att det ska gå dåligt för den. Eller hur? Det är också väldigt mänskligt.
Om det är någon person som har gjort oss riktigt illa och vi hatar den, eller vi är uppfödda med att man ska hata just den personen, då vill vi att det ska gå illa för den i livet. Håller med? Men om det är någon man gillar, då vill man att det ska gå bra för den i livet. Han kanske ville att det är ganska bra om Gud smärsar den här staden. Det vore ganska gött liksom. För de här har dödat så många, kanske har våldtagit så många av mitt folk. Så att jag gillar inte dem. För kanske visste han också att Gud är en kärleksfull Gud som inte framförallt vill utrota hela staden. Utan vill att de ska vända om så att Gud kan förlåta dem. Så att de kan få ett nytt liv där det som är gott och sant och kärleksfullt får prägla deras stad. Han visste nog att Gud hade det egentligen som sin högsta önskan. Så tänk om han skulle bli använd för att gå in i den här fiendestaden där alla hatar honom och det han står för och säga att Gud vill krossa er stad, men om ni vänder om så vill han förlåta er för han älskar er egentligen. Det var ingen kul uppdrag. Och sen kanske han var rädd också. Det är lite oklart här om han var rädd eller inte för de här andra. Så det kan nog ha funnits många olika känslor. Och hur var då synen på Gud? Vad var han uppfostrad med från sina ledare? Liksom? Hur såg han på Gud? Vad var hans erfarenhet av Gud? Vi vet att det som präglar Gamla testamentet och den hebreiska tron på den här tiden var ju att Gud har all makt i himlen och på jorden. Han kan mycket väl, pang, förstöra en stad. Inga problem som helst för Gud. Han har utan problem skapat hela universum, pang, och kan forma om precis som han vill. Så att han har alltså en syn med sig att Gud har all makt i himlen på jorden. Och sen är nästa fråga då. Hur är Gud? Är han kärleksfull? Är han förlåtande? Och tittar man då på olika bibelställen i Gamla testamentet så ser man ju att det är verkligen en Gud som bryr sig om oss människor. Som vill vårt bästa. Som vill leda oss efter sin vilja. Som vill hjälpa oss. Som vill beskydda oss. Men som också tycker det är väldigt viktigt att vi inte förstör våra egna liv. Att vi inte förstör vår andras liv, att vi inte förstör den här jorden liksom, utan att vi följer Guds vilja. Så därför vill han få staden att vända om. Så man kan ju fråga sig om Jona trodde att han kunde fly bort från Gud genom att hoppa på den här båten. Om vi tänker tillbaka lite så finns det en annan känd historia med Bibeln, med några som var nära kompisar med Gud och sen så plötsligt bestämde sig för att gömma sig för Gud när Gud kommer. Och då kan man ju tänka på skapelsen Adam och Eva. De var ju väldigt så här goa vänner med Gud först. Och sen kommer ormen och säger, ja, men det kanske inte är så viktigt för Gud att ni inte äter just av det här trädet. Ni kommer nog inte dö på riktigt. Och sen så tycker de att det är gott och Eva äter och Adam äter. Och sen kommer Gud och då vi är nakna och de gömmer sig. Det är lite samma grej. Man gömmer sig för Gud. Men Gud upptäcker dem ganska. Han frågar liksom bara en och så här, ja, de kommer fram. Och sen fortsätter deras relation. Utifrån vad som har hänt. Och Gud verkar inte släppa Jona för det här heller. Att Jona sticker iväg. Utan han vill på något vis fortsätta relationen. Och fullfölja deras relation. Så då skickar han en stark vind över havet. Som liksom ökar och ökar och ökar. Det blir liksom storm. Det blir en rejäl storm. Och har man sett någon film, det finns någon som heter Orkan eller Storm eller sånt där, med någon båt som håller på att kämpa mot en storm eller ubåt eller liknande, så förstår man hur tufft det är att vara liksom, i stormens öga. När man liksom, får liksom, de kallade naturkraften eller kanske Guds kraft emot sig i det här fallet i alla fall. Så de blir rädda. Deras skepp är kanske bara några meter långt, det är trä. Det krävs inte så mycket, det vet de. Det gäller, liksom, räcker att kommer in vatten på ett ställe, då sjunker båten. Så sjömännen greps av fruktan och ropade var och en till sin Gud. Det är lite som idag. Om det är några som kommer in i ett läge där man förstår att vårt flygplan kommer krascha eller någonting annat. Man har lite tid på sig. Då börjar alla ta de här desperata lösningarna. Många ber i svåra lägen, det vet vi. Och vem ber man till då? Jag vet inte om alla ber till Jesus. Det är kanske oklart. När folk ber i Sverige exempelvis. Man kanske ber till alla möjliga personer för att se vem som är starkast helt enkelt. Kanske är lite liknande situation. Man ber var och en till sin Gud. Och vem är Gud i ditt liv? Vem är Gud i en människas liv? Ja, alla människor har ju någon Gud. Det kan vara pengar som man har som sin yttersta trygghet. Det kan vara sina föräldrar man försöker få kontakt med via telefonen. Det kan vara Gud i himlen som har skapat allt man ber till. Eller till någon annan.
Och Jona däremot, han var ju inte med här. Han hade gått ner och lagt sig och sova. På det viset så liknar han ju Jesus ganska mycket. Han brukade också tycka om att ligga och sova i båtar som var ute i stormar. Och så kommer kaptenen ner och säger: hur kan du ligga och sova? Upp med dig och åkalla din Gud. Kanske den guden tänker på oss så att vi inte går under. Det är också lite likadant som i Sverige. Många tror inte att Gud finns alls. Jag läste på Underbara Klara. Det är en jättepopulär blogg. Framförallt väldigt många tjejer följer henne, men också del killar. Är det någon som har läst hennes blogg någon gång? Underbara Klara? En och annan. Hon har många tusen följare där liksom. Hon skrev ett jättestort populärt inlägg här bara för någon dag sedan som hon delade på Facebook. Om lite om sin tro på Gud. Och då så läste jag ungefär 100 kommentarer. Och de flesta tyckte att det var helt fantastiskt det hon skrivit. Hon beskrev hur hon satt på någon buss och såg olika människor liksom i vimlet och så. Som upplevde kärlek till dem på olika sätt. Hon trodde att det var från Gud ungefär så. Och så var det andra som skrev att jag kan inte tro på Gud, men jag tycker det här är helt fantastiskt. Liksom. Så kom det upp olika såna kommentarer. Och så var det någon som skrev om sin tro att Gud inte fanns. Och då skrev jag att jag tycker det du delar är jättefint, men jag tror inte på Gud. Ibland kan jag önska att det vore sant, men jag har försökt att jag kan inte köpa det här liksom, alltså med att Gud finns och sådär. Och på något vis tycker jag att det är ganska spännande att allt bara tar slut när man dör. Det var den kommentaren. Det här är bara ett exempel på den förvirring som ofta finns hos oss människor. Liksom. Hur är det egentligen? Så kaptenen blir desperat. Rädda mitt skepp. Jag har investerat mina 100 000 kronor i det här skeppet, liksom, mitt liv. Jag vill komma hem till familjen. Be nu till din Gud. Kanske finns den guden på riktigt. Och sen börjar de söka efter en syndabock också. Det är också väldigt mänskligt. I olika tider har man utsett olika syndabockar som man ska ge skulden för det dåliga. I Sverige just nu är det ganska populärt att tänka att flyktingarna bär skulden till att det är dåligt i Sverige, om man tycker det. I en gemenskap, i en klass exempelvis, så är det ganska populärt att tycka att vissa personer inte borde vara med i den klassen. Då bobbar man lite extra, de bär skulden för att man inte har så kanske kul i sin klass. Och sen tänker man så. I vissa familjer så är en del har varit det här svarta fåret under hela livet liksom, fast de nu kanske är 70-80 år gamla, så de är fortfarande svarta fåret liksom. Och det är lite väldigt mänskligt liksom, att man gärna hänger ut vissa personer som man tycker sabbar för alla andra. Och nu så börjar de söka efter skulden i det här. Vems fel är det egentligen? Det kanske är någon på den här båtens fel att stormen har kommit. Jag vet inte varför de söker så här. Jag har sett många filmer och man brukar sällan söka efter att det är Guds fel att stormen har kommit. Jag tror att det här var en speciell storm. Jag tror att det var därför. Det var säkert bra väder. Och plötsligt liksom, så blev det lite mystiska omständigheter och så kommer den värsta stormen. Jag bara skulle gissa det. Det är min tanke. Det var ju på Medelhavet här. Liksom. Jag skulle gissa att det var någon typ av lite speciella omständigheter som gör att de plötsligt brukar kolla på skuldfrågan nu här. Vems Gud är det egentligen som... Eller vem har syndat i båten liksom? Och så säger de så här då. Tala om vad du är ute i för ärende. Var kommer du ifrån? Vilket land är du ifrån? Vilket folk tillhör du? Väldigt konstiga frågor i en storm när båten håller på att sjunka. Och då säger han: jag är hebré. Jag dyrkar Herren, himlens Gud. Han som har gjort både hav och land. Och männen greps av stor fruktan, står det. Den där upplevelsen har jag fått ibland. Ibland får man den bara genom att säga vad man jobbar med. Så här. Man står och minglar på någon så här förskolefest eller något och frågar så här: vad jobbar du med? Så här, jag är arkitekt. Jaha, så här, vad jobbar du med? Jag är präst. Ja. Ibland märker jag att folk blir jättestela då. De tycker det är jättejobbigt. Och jag tror att det är de som blir stela och tycker det är jobbigt. Det är de som tänker att Gud kanske finns på riktigt. Och att de kanske tänker att jag kanske tror att Gud verkligen finns på riktigt. Och bryr sig om dem och hur de lever deras liv. Då blir de jättestela. Om de inte vill det. Sen en del andra som bara börjar fråga. Ja, jag har hört att ni har mycket konflikter i kyrkan. Och jag var på begravning. De är inte alls liksom, tror jag, öppna för det här liksom, med Gud. Utan det handlar mer om att det är ett yrke. Liksom. Och då är det inte alls känsligt. Men ganska många blir jättestela och tycker att det är jättekänsligt. Och en del blir också jätteintresserade. För de verkligen funderar på om Gud finns. Om Jesus finns. Och allt sånt där. Då får man så här superbra samtal. Och kanske har ni fått samma reaktion. Jag tror att det är ännu tydligare om man inte är präst. Om man säger att, ja, vad har du gjort på jullovet då? Nej, men jag var i kyrkan för jag tror att Gud finns. Han har all makt i himlen på jorden. Då tror jag att de blir jätteintresserade, stenar till eller typ byter ämne eller något. Eller börjar fråga. För då förstår de att, ja, ni fick nog inte betalt för att ni var där. För de vet att ni är jurist, går i skolan eller någonting annat. Alla vet att präster får betalt. Och då kanske de blir väldigt berörda av det här.
Jag tror att det var det som hände i den här båten. Jag är hebré. Jag dyrkar Herrens himmels Gud. Han som har gjort både hav och land. Han säger på något vis, det finns en Gud. Han har gjort allting. Honom följer jag. Då förstår de, okej, den här guden, om han nu finns på riktigt, han kan ju uppenbarligen vara sur på dig. Det förstår alla liksom. Och då frågar de, vad har du gjort? Och när männen fick reda på att han var på flykt från Herren, det berättade han för dem, frågade dem, vad ska vi göra med dig för att få havet att lugna sig? Jag tror inte att Gud tyckte att de behövde kasta honom i havet egentligen. Men jag tror att det var människors sätt att lösa ett problem. Och så är det ganska ofta liksom. Vi har en missionär som vi stöder från EFS som heter Ulf Ekängen. Han bor i Tanzania och han är från Karlstad egentligen, ungefär i 50-60-årsåldern. Och han har adopterat eller liksom tagit fostersöner, mer än 20 stycken. Jag tror han har 30 fostersöner då i den här byn då. Det är helt otroligt. Det här är inga småbarn han har tagit hand om. Han är ensamstående och inte gift och sådär. Utan han har tagit hand om tonårskillar framförallt. Bara killar. Kanske från 8-10 år uppåt liksom. Som har blivit utkastade av sina familjer, som han har hittat i olika diken eller som ingen tar hand om. Och alla de har handikapp på olika sätt. En del har haft en svår sjukdom, hållit på att dö och sådär, liksom blivit utkastade, utstötta över ur det här Maasai-folket då, på olika sätt. De har inte passat in. De har antagit hand om och de får bo hemma hos honom och han betalar deras studier. Och sen får de åka hem till sina familjer på loven. Och en av de killarna träffade jag i Karlstad för en vecka sedan. Och nu har han typ 25-30 år, den här killen, för han har ju varit i Tanzania länge, Ulf, i mer än 20 år. Och nu är han 25-30 år och läser på Janne Lund, där jag läser till präst i Uppsala på ett utbytesstipendium. Han skulle läsa 4 år tror jag. Och han är alltså pastor eller präst då. Så han predikade lite där i Karlstad på engelska då, från Tanzania. Och han berättade att jag är en av Ulfs fostersöner. Ni kanske har hört talas om det här. Och Karlstad då stödjer den här missionären då. Han kommer där från många känner honom. Ganska fascinerande historia tycker jag. Och vad var kopplingen till det? Jo, det var människors sätt att hantera ett problem. Man fick ett handikappat barn. Eller man fick ett barn som håller på att dö. Sjukvården för det barnet kanske kostar 100 000. Och vi tjänar bara 1 000 på hela året. Det är kört liksom. Vi lägger i diket. Det är ett mänskligt sätt att lösa ett problem. Men det är inte Guds sätt att lösa problem. Men människor gör så. Och kanske var det likadant de tänkte att om vi bara kastar honom i havet här. Eller liksom om vi bara får bort han som är problemet här. Då kanske vi överlever. Bättre att en person dör än att alla dör. Men sen är det lite profetiskt här också. För att Guds vilja ska ju visa sig. Särskilt för oss som läser det efterhand. Och för Jona som var med under då. Kasta mig över bord så lugnar sig havet. Jag vet att jag är skuld till att ni har drabbats av den här fruktansvärda stormen. Men de vill först ändå inte riktigt göra det. Det känns ändå inte riktigt schysst. Och det förstår man ju. Männen började istället ro för att nå land igen. Men det gick inte. Stormen bara tilltog i styrka. Då förstår man att vi måste nog göra det här. Men det är ju risk att Gud blir arg om vi kastar hans på något vis budbärare i havet. Han kanske då smärsar oss med en blixt eller något. Så att då ropar de till Herren igen. Herre, låt oss inte gå under för att vi tar den här mannens liv. Döm oss inte om vi dödar en oskyldig. Du, Herre, vill ju att allt det här skulle ske. På något vis har han börjat förstå att det kanske finns en Gud. Och han kanske har planen här. Och det kanske är sant det som Jonas säger. Och vi har inget bättre förslag än att göra det här. Och annars dör vi alla. Så nu kastar vi honom över bord. Och så ber vi också till Gud. För att det är mycket möjligt att det här stämmer. Och kanske vi överlever. Så de tog Jona och kastade honom över bord. Och havet upphörde att rasa. Då greps männen av stark fruktan för Herren. De offrade åt honom. Och gav löften. Jag vet inte vad de lovade. De lovade säkert att de aldrig skulle skilja sig. De skulle säkert ta hand om sina barn hela livet. De skulle aldrig åka båt mer. De skulle säkert gå i tempel allihopa. Och bara känna Gud hela tiden. För det är typiska sådana här grejer som man lovar. När man har överlevt och mött Gud. Och sen vet vi inte hur det gick för de här männen. För de blir inga, vi möter inte dem mer i Bibeln. Men troligtvis så, Gud, han älskar oss alla. Och han har en plan för oss. Och det möter vi bland annat i den här texten av Jona. Och då är det också så här att han bryr sig om hur vi har. Han vill lyssna på oss, han vill tala med oss. Men vi människor, vi är ofta upptagna med vårt liksom. Vi ska tjäna pengar, vi ska ro med båten, vi ska ut och festa och vi ska göra andra saker, göra karriär. Men om vi börjar lyssna till Gud, då vill han tala till oss. Och kanske var det något liknande som hände med de här männen på båten. Men det vet vi inte, för det står ingenting mer. Men jag kan ändå tänka mig att någon sån process ägde nog rum. För det brukar hända när man vänder sig till Gud. Och hur gick det för Jona? Ja, det får vi reda på nästa vecka.
Överlevde han eller dog han i havet? Kunde han simma? Eller hade Gud någon annan plan? En spännande bok det här. Med Jona bok kan man också säga så här att den skiljer sig lite från de andra profetböckerna. De flesta profetböcker handlar om vad Gud vill säga till oss. Jesaja är jättemycket budskap. Det handlar nästan ingenting om Jesaja. Men Jona bok handlar bara om Jona nästan. Nästan inget om hans budskap. Det finns faktiskt bara en enda vers i hela Jona bok som handlar om vad han skulle säga till staden. Jag tänker vi kan bara läsa den nu. För om man inte är med på de andra gudstjänsterna så är det i alla fall bra att veta vad han hade för uppdrag. Och då kan man läsa kapitel 3, vers 4. Jona började gå genom staden. Han gick en dag och han förkunnade om 40 dagar ska Nineve förstöras. Och folket trodde på vad Gud hade sagt. Så någonting i det här kanske gör att uppdraget lyckas. Det får vi se de närmsta veckorna. Det finns också en fantastisk koppling till Jesus i det här. Varför är det här viktigt? Jag ska också bara läsa det bibelordet där Jesus talar om det här. För på något vis sätter det in det hela i sin rätta betydelse. Jesus hade kunnat prata om vad som helst när han kom. Han hade kunnat hitta på massor av egna stories och sådär. Men han valde att knyta an väldigt mycket till vad Gud redan hade sagt i Gamla testamentet. Och kanske är det också därför som människor verkligen upplevde att Jesus kom från Gud. Han knöt an till vad Gud hade gjort när han skapade alla människor. Alla människor som möter Jesus, man kanske inte gillar honom, men många känner igen liksom att okej, han kommer från Gud. För det är någonting djupt inne i oss som på något vis känner av vad Gud har gjort tidigare i vårt liv. När vi var barn, när vi blev äldre, när vi föddes. Och nu ska jag läsa Matteus kapitel 12, vers 38. Några skriftlärda och fariseer sa till Jesus: Mästare, vi vill se dig göra ett tecken. Det här liknar lite av det som jag och några av er som är här inne nu pratade om för några dagar sedan förresten. Där någon sa så här, det är så svårt att tro på Gud. Kan det inte bara vara lite tydligare, visa något tydligare tecken. Och det har jag också känt ofta. Och nu kommer det här läget här. Mästare, vi vill se dig göra ett tecken. Jesus svarade, detta onda och trolösa släkte kräver ett tecken. Men det ska inte få något annat tecken än Jonatecknet. Så det tecknet som de här människorna, de vill nog gärna se liksom hur han skulle förvandla altaret till en buffel eller något sånt där spännande. Då skulle man ju tro lite lättare. Men han säger i alla fall att ni ska få Jona-tecknet. Och då säger han, ty liksom profeten Jona var i den stora fiskens buk i 3 dagar och 3 nätter ska människosonen vara i jordens inre i 3 dagar och 3 nätter. Folk från Nineve, alltså den här stan som Jonas skulle gå till, ska uppstå vid domen tillsammans med detta släkte och bli dess dom. Ty de omvände sig vid Jonas förkunnelse. Men här finns något som är för mer än Jona. Så han använder det här för att säga att han avslöjar lite grann också, kanske avslöjar lite grann att det kommer någon stor fisk, valfisk som slukar Jona. Och på samma sätt som han är inuti den här fisken, den här magsyran, den här eländiga mörka miljön och inte vet framtiden på något vis. På samma sätt är det lite liknande när Jesus dör. Han är liksom död i 3 dagar. Men sen kommer han tillbaka. Och det tror jag har blivit ett starkt tecken för många, många miljoner människor i mötet med Jesus. Är Jesus en fake profet? Är Jesus bara en profet, bara en människa? Eller är han någonting mer? Och då är det att han dör. Man har bevis för att han har dött på riktigt. Och så får han liv igen. Han kommer tillbaka. Och han för oss in i det nya livet tillsammans med honom. Det är ett bevis för att Gud finns. Och att Gud är verksam i Jesus. Låt oss be tillsammans. Tack kära Jesus att du använder en sån här enkel kille som Jona. Som inte verkar gilla uppdraget. Till att få gå in i en fantastisk uppdrag tillsammans med dig. Och jag har ofta tänkt när jag gör olika uppdrag i dataspel eller i jobbet eller i familjen att det är lite spännande att fixa ett uppdrag. Det är skönt om man är färdig med det. Men tack för att du vill ge oss uppdrag för hela livet. Att du bryr dig om oss var och en. Och du har goda tankar, en god plan för oss. Hjälp oss att hitta din plan
för oss. Att vi kan känna glädje i vårt liv. Att vi kan känna glädje i när du verkar genom oss med din kärlek. Och uppleva hur människor blir glada som vi möter. Hjälp oss att tro på dig och lita på att du bryr dig om oss. Att du älskar oss. Och att du håller framtiden i dina händer. I Jesu namn. Amen.